Hej! Jag heter Pelle Heikkilä och jag ska provfilma för rollen som... Jag provfilmar för rollen som guide till self-tapens förunderliga värld. Hej! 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 Rollen... Guide till... Hej! Jag heter Pelle Heikkilä och jag provfilmar för rollen som guide till self-tapens förunderliga värld. Nu kan vi börja. Och här är mina 10 tips för hur du kan göra en bra self-tape. Tips nummer 1. Bildstorlekar. Nåja, bildstorleken. Det här är en PLK. Puoli lähikuva, halvnärbild. Och jag skulle säga att vi är ganska nära nu det optimala. Själv brukar jag ofta stå lite till sidan så att den bilden blir mer dynamisk när jag inte står alldeles i mitten. Och då är det lättare att placera ut flera motspelare i rummet. Plus att jag kan få lättare lite mera profil och kan leka med det. Och här syns ännu på det här avståndet mina ögon ganska bra, vilket är hemskt viktigt för en self-tape. Tips nummer 2. Medspelarnas placering. Om du inte har lyxen av en medspelare så rekommenderar jag starkt att du använder utklippta ansikten för din self-tape. Har du ett ansikte att titta på så låser sig inte din blick på samma sätt som om du skulle använda en liten bit tejp som du stirrar på. För ditt öga vill följa med ett ansikte, gå till ögonen, munnen, öronen och så vidare. Placera ut de här, huvudrollen närmast kameran och ju mindre roll desto längre bort åt sidan. Nu rekommenderar jag att vi tar det lugnt så känner jag mig tryggare. Nej. Ta det lugnt nu. Lyssna på mig. Ge mig barnet. Tips nummer 3. Kläder och smink. Du kommer inte få rollen för hur bra du har sminkat dig eller lyckats klä ut dig. Du kommer få rollen för din prestation. Så satsa hellre på den. De vill se dig. Tips nummer 4. Rekvisita. Undvik rekvisita. Om du tar med rekvisita i scenen så ska du kunna motivera varför du har den där och du måste använda den. För annars skäl det bara fokus. Tips nummer 5. Textanalys. Försök hitta nyanser i texten. Forcera inte fram någonting som inte är där, men lyckas du hitta någonting i texten som gör din karaktär mer mångfacetterad så använd det till din fördel. Tips nummer 6. Blickriktning. Bryt inte fjärde väggen om du inte specifikt har blivit ombedd att göra det. Nu talar jag med dig, tittaren. Men när jag är i min roll så ska jag hålla ögonen nära kameralinsen men inte titta in i den. Castaren vill se mina ögon. Tips nummer 7. Slappna av. Även om scenen är intensiv så försök hitta en avslappning i det vad du gör. Och det som är jätteviktigt är att du har andningen med dig. För oftast när du spelar någonting intensivt så börjar du spänna och då slutar du att andas. Så påminn dig själv om att andas för det är då rollen föds till liv. Tips nummer 8. Känn din teknik. Om du inte har en bra mikrofon, som jag har just nu, så försök inte övervinna tekniska svårigheter med att projicera din röst mer än vad rollen kräver. Kom hellre närmare kameran. Tips nummer 9. Glöm inte ögonen. Även om premisserna för scenen är den att jag talar med en person som ligger på marken, så kan jag ju inte spela så här. Castaren vill se mina ögon. Därför placerar jag den liggande personen lite längre bakom kameran så att min blick fungerar i förhållande till kameran. Tips nummer 10. Vem är du? Och sista tipset, en slate. En slate är en skiltagning där du ger dina basuppgifter. Försök vara dig själv och jag brukar alltid göra så att jag placerar den sist så att jag tvingar castaren att se på mina scener innan den ser slaten. Så här brukar jag göra. Hej, mitt namn är Pelle Heikkilä. Jag bor i Finland. Jag talar finska och svenska som modersmål. Min engelska är riktigt bra och så talar jag lite spanska och tyska.
Det var hörni det. Lycka till. Oh, it's a wrap! Yes. Hej, vänta. Jag började fundera att det skulle vara kanske bra att vi skulle få veta att regler finns till för att brytas. Sen när ni känner er tillräckligt bekväma så sen kan ni börja gå emot alla de här reglerna. Förstår ni? Okej? Så bara gör som ni gör, men de här finns till för att hjälpa er. Okej? Bra. Nu kan du ta bort.